Vi jobbar på Falkenby strandbad och vi är här idag för att visa upp att vi söker. Och vi söker allt möjligt hela tiden. Och kraven som vi har är att man är en god och härlig människa. Inte svårare än så egentligen. Nej. Men vi ska se. Berättar du om strandbaden? Vill du säga något? Ja, det är jättebra. Berättar du om strandbaden, för nu dör jag. Jag kan berätta om strandbaden. Du kan berätta om strandbaden. Vi kommer ju från Falkenbergs strandbad. Falkenbergs strandbad är ju ett hotell som ligger på Svea strand. Vi har både poolclubs, olika restauranger. Vi har en stor konferens, eller mycket konferenssalar. Så vi har mycket med konferenser och sådär också. Och det viktigaste för oss när man söker jobb hos oss är att man har ett engagemang och en passion för jobbet. Att man tycker det är kul att jobba och att man gärna vill utvecklas och testa nya saker. Det tror jag är det viktigaste. Absolut. Framför erfarenhet. Ja. Vi anställer hellre på en bra match. Att det är en god människa som söker snarare än erfarenhet. Ja. Och man ska vara stolt över att jobba hos oss. Och vilja jobba hos oss.